och låna pengar. Har skulderna väl kommit till kronofogden så börjar räntan tika på, eftersom inbetalningarna som sker till kronofogden går i första hand räntan och inte kapitalet. Är det bara räntan som betalas, och är det knappt det, och skulden ökar hela tiden, så tappar man motivationen att betala sina skulder. Det hjälper inte hur mycket man än betalar. Och det slutar med att man kanske då behöver söka skuldsanering. Men det här blir en väldigt lång process som kan handla om många, många år. Skuldproblem skapar hälsoproblem, både psykiska och fysiska problem. Det påverkar relationer, det påverkar